Om det är så att du mår väldigt dåligt av att sitta hemma så kan det vara ett alternativ att du faktiskt får komma till kontoret. Jag heter Elisabeth Salas och jobbar som ombudsman på RIK. Just nu får vi väldigt många frågor om arbetsmiljö från er som jobbar hemifrån. Och jag tänkte svara på några av dem nu. Kan min arbetsgivare kräva att jag arbetar från kontoret fast jag kan arbeta hemifrån? Din arbetsgivare ska såklart, precis som vi andra, förhålla sig till de råd som kommer från Folkhälsomyndigheten. Men arbetsgivaren har fortfarande rätten att leda och fördela arbetet och kan därför kräva att du kommer till arbetsplatsen. Om du på eget bevåg vägrar att komma in till kontoret så kan det faktiskt räknas som arbetsvägran. Och i värsta fall kan det ligga till grund för en uppsägning. Min rekommendation är att om arbetsgivaren ändå står på sig om att du ska komma till kontoret, att du tar kontakt med ditt fackliga ombud eller med skyddsombudet på din arbetsplats. Ja, din arbetsgivare har ju fortfarande ansvaret för din arbetsmiljö, även om du jobbar hemifrån. Då är det ju ännu viktigare att man gör individuella anpassningar. Om du till exempel har ont i ryggen eller andra problem så kanske just du behöver ha din kontorsstol hemma. Och där är det också ett stort ansvar hos dig att du tydliggör det för din chef att vilka behov du har, så blir det också lättare för chefen och arbetsgivaren att anpassa. Och återigen, är det så att du inte får gehör från din arbetsgivare, ta kontakt med ditt fackliga ombud. Arbetsgivaren ansvarar även för den psykosociala arbetsmiljön på arbetsplatsen. Om det är så att du mår väldigt dåligt av att sitta hemma så kan det vara ett alternativ att du faktiskt får komma till kontoret även under de här rådande omständigheterna. Om du känner att du behöver prata med någon utomstående så finns det lite olika alternativ. Din arbetsgivare har möjlighet att erbjuda stöd i form av företagshälsovården. Men du kan också via ditt medlemskap i DIK få prata med en psykolog genom en tjänst med Mindler. Och återigen, är det så att du inte får gehör från din arbetsgivare, ta kontakt med ditt fackliga ombud. Och som medlem i DIK så har du alltid möjlighet att